Sverigedemokraterna har synts och hörts mycket den senaste månaden. Men i Novus väljarbarometer för oktober bryts partiets uppåtgående trend. SD backar med 1,4 procentenheter, vilket är den enskilt största förändringen i mätningen. I övrigt små skillnader. KD kvar under 4 procent, Socialdemokraterna kvar en bra bit under valresultatet. Stormiga partistämmor, flyktingkris och en bruten decemberöverenskommelse. Den här mätperioden har varit en turbulent tid i svensk politik. Men ser man till de traditionella blocken så har de rödgröna partierna ett fortsatt övertag även om gapet blivit mindre. Innan decemberöverenskommelsen bröts upp så hade de rödgröna ett mycket starkt övertag över alliansen. Men efter decemberöverenskommelsen avslutades så har vi 2 veckor med en tydlig ökning av allianspartierna. Drygt 4 000 personer intervjuades för mätningen. Inga förändringar är statistiskt säkerställda.